Ida sommarvisa. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommar och gör lite somrigt. Då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snön. Jag gör mycket vatten i bäcken, så där så det hoppar och far. Jag gör full med svallor som flugor och myggor som svallorna tar. Jag gör löven nya på träden och små fågelbon här och där. Jag gör himlen vacker om kvällen, för jag gör den alldeles själv. Och smultrande ger jag åt barnen, för det tycker jag de kan få. Och andra små roliga saker som passar när barnen är små. Ja, jag gör så roliga ställen där barnen kan springa omkring. Jag gör barnen fulla med sommar och benen blir fulla med spring.